Und jetzt ist Schicht im Schacht. Nu ska Libsdorf rivas. Hej på er, jag är i chock. Häng med! Ja, ni har redan förstått budskapet. Magnus ska riva sin bana, Libsdorf. Det är faktiskt en av, jag skulle säga, de mer välkända banorna i modelljärnväg Sverige. Den har figurerat i tidningen Tåg, den har varit omskriven i Allt om hobby. Jag tror Lippa har haft den på sin hemsida och det har till och med varit dörrreklam kopplat till den här banan. Nu undrar förstås väldigt många varför då, men det ska inte jag redogöra för. Jag kan bara mota alla konspirationsteorier i grind och säga att han kommer inte lämna hobbyn. Nej, han ska inte flytta någonstans i närtid. Nej, han har ingen livskris med någon skilsmässa eller någonting. Och nej, han är inte ekonomisk knipa eller någonting. I korthet så är han klar med Libsdorf i dess nuvarande form. Planerna med Libsdorf är väl lite oklara. Men det han har sagt så här långt är att han kommer att avyttra en hel del av det. Han kommer behålla andra delar. Dels som väggbana men också som lite mer modulära lösningar. Och det är inte ens ett projekt som kommer att gå särskilt fort. Det sista han sa när jag pratade med honom igår var att han har väl i princip en ettårsplan på det där. Det kommer att vara mycket jobb att dela upp och sälja av och såna här saker. Men för att förklara lite grann, vad är syftet med den här videon? Jo, men självklart är det en reportage över själva händelsen. Starten av rivningen, i och med att det är en väldigt känd bana. För Magnus skull också att få en dokumentation på händelsen. Men det är också lite personligt, för att när jag startade upp igen med modelljärnvägshobbyn efter ett stillestånd och av och på genom hela livet, ni vet så här som det är med modelljärnvägshobbyn, så blev jag introducerad för Magnus. Det var så jag lärde känna honom, och han i sin tur inte bara kickade fart på mig ordentligt, kom med mycket goda råd och idéer, och det var inte bara att han hade en väldigt snygg bana som var en god inspirationskälla, jo men visst var den det, utan också därför att han var delaktig i den här processen när modelljärnväg för mig blev en öppen hobby, när jag började komma ut och träffa andra likasinnade som höll på med det här. Och för innan dess har det liksom varit någonting jag har hållit för mig själv och lekt lite med när jag har haft tid. Nu var det dags att rycka plåstret, och då såg vi det som väldigt passande att jag då kickade honom igång med det, dokumenterade det hela med tanke på vad jag just berättade om hur han har kickat igång mig. Men framför allt så är det för att ge er en chans att få njuta av Libsdorfs sista timmar.
Sedan 2002 har jag byggt på Liebsdorf. Det började med en enkel liten diorama med stationen och lite träd och figurer. Och det är nu 22 år som jag har byggt på den här banan. Och idag har vi kommit fram till sista kapitlet i boken om Liebsdorf. Och jag säger sista kapitlet för att det som har varit roligast och faktiskt det jag haft mest fokus på genom åren, det var att skapa små scener, små berättelser om människorna i Liebsdorf och allt som händer här. Det är över 800 små figurer på den här banan och otaliga berättelser om livsöden och annat. Men idag är det dags att faktiskt stänga bryggeriet. Och när vi stänger bryggeriet, då stänger vi ner hela samhället. Det kan ju alla förstå att utan öl finns det ju ingenting som funkar egentligen riktigt bra. Man kan lägga ner gästgiveriet, man kan lägga ner kaféet, man kan lägga ner bierstube här borta och oktoberfest och allting som vi har här. Så jag släcker ner bryggeriet, jag släcker ner hela samhället. Solen går ner över Liebsdorf en sista gång. Och vi stänger tågen. Då ska vi se. Det klassiska bryggeriet från Faller ska få flakmoppe här från Fryk modell. Den är jäkligt snygg. Den här kan lossna bara. Där ja. Så, det är fullbordat. Det är fullbordat. Precis, exakt. Ja, inte riktigt än. Men nu är första spadtaget taget i alla fall. Och så. Så, Stefan. Fantastiskt kul att du ville ta över det här bryggeriet som har tjänat sitt syfte i Liebsdorf under många år. Det ska hitta en plats på din framtida anläggning som ännu inte har något namn, men det ska bli kul att se vilket ortsnamn som nu det här kommer att hamna i. En riktigt trevligt bryggeri med superfina kopparkittlar och det ser kanonbra ut med belysning och så. Och rök såklart så att man vet att... Perfekt. Ja, perfekt. Varsågod, sliten med hälsan. Jag tackar. Och det här är ju som sagt var inte prylen det handlar om särskilt mycket, utan det handlar ju väldigt mycket om känslan, scenen som är skapad här av Magnus. Och det är en av de saker jag har tyckt har varit så fantastiskt och inspirerande med den här banan. Så jag tar emot den här med stor glädje och scenen ska bevaras. Här kommer det få stå tills det är dags att införliva det på min egen bana. Inte bara bryggeriet utan hela scenen som inbegriper bryggeriet. För det är inte prylarna som är Liebsdorfs själ, det är scenerna. Jag hoppas ju att många fler delar av den här banans själ får leva vidare hos andra på samma sätt. Det var vad jag hade idag. Det är den vanliga drillen som gäller. Tummen upp om ni gillar den här videon. Prenumerera gärna på kanalen och kommentera massor här nere. Jag är säker på att Magnus kommer att läsa de kommentarerna han också. Och tills vi ses igen, kör försiktigt!